Hej, jag är Samstid Isbrem, en live kommentär på Counter-Strike Source. Och jag höll upp en video, typ fick jag double. Och det var, jag skulle göra en live kommentär så typ fuckade upp, så blev det en sån video. Vad fan är min frames för? Spring. Okej, det är en kvar. Han tar vi allt. Vad fan är han då? Gött. Men den damn, eller vad fan heter det? Den här ska jag skulle göra en helikopter. Och så blir det helt fucked up, så blir det att jag gjorde, ja, att jag gjorde så här istället. Eller att jag gjorde liksom det där klippet. Åh, det var två. Vad ska vi köpa nu? Vi köper... jag tror jag blir beskjuten. Av en fiende! Nej, men... det här är jävligt bra om ni kör Hoi House eller vad det heter. Så jag bara sitta så här för att se när han kommer. Där har han en 16. Har han en 16? Yes! Like a boss. Men vad är det med? Och det här är någon dansserver som ni heter. Olag. Fan, jag har ju 50 fps. Jag tycker inte det är så bra när man räcker. Jag har typ 200 när det inte räcker. Men så länge man inte har mindre än 50 så är det okej. Fast nu har jag 40. Det kanske inte är den roligaste livekommen, men... den förra gjorde, den blev lite läskig kanske. Men nu kommer jag dö, för jag är så här... det räcker bra. Men ja. Det där gick ju jävligt bra. Jag vill också bara säga att den här videon kommer på onsdag, tror jag det är. Idag är det tisdag den 12 februari, det här kommer 13 februari, en onsdag. Och sen har jag en kod 4 live commentary och en MV3 gameplay som kommer komma upp. De här veckan kommer de komma upp i alla fall. Så ja, den här kommer imorgon onsdag. Eller så kommer den upp idag på tisdag, kanske den kommer upp. Sen kommer... ja, så blir det. Den här live kommer den komma upp idag. Och så kommer kod 4 eller MV3 gameplayet upp. Kommer det upp på torsdag. Och sen kommer den upp på lördagen. Så sen blir det måndagen. Och skjut till!
Fan är du? Aha. Jag campar inte ens. Men ja, så har du för en dålig like-kommentar. Jag ser alltid att mina like-kommentar är dåliga. Och mina like-kommentar är alltid dåliga. Men jag vet det. Jag kör bara liksom så. Blir han som de blir liksom. Ja, men de blir som de blir. Och sorry, alltså, men jag vet inte vad vi gör. Jag säger tack för mig, det är min kort live commentary. Och så lovar jag och svär på att nästa kommer bli bra. Så bra jag kan, jag lovar. Ja, men tack för att ni kollade och ha det gott tillsammans, hej.